tillbaka till Björkens U17-trupp. Säsongen 2011 var mycket lärorik och bra år för mig. Dels för att jag vill spela i så bra lag, sin backa Pinnicicler, ett av Sveriges bästa fotbollslag. Och dels då jag var lagkapten, jag ville grymma lag. Spelade många matcher under serien. Vann de flesta från början, då vi en gång med minuter förhållande tror jag vi rasade upp stora matcher med 4-2. Och efter det gick det dåligt för oss. Men sen minns jag en speciell match, de glädjer hemma. Då kunde de var mycket bättre än oss, fast resultatet var lika. Och sista minuten så gjorde vår anfallare Carlos Strandberg ett nickmål som gjorde att vi vann med 1-0. Och det var vår vändning i serien. Efter det så gick allt bra för oss. Vi kom tvåa i serien och det innebar att vi fick spela Sankt-Antonalerna. Vi tog oss hela vägen till final. Och vi ställdes mot Hisingslaget Bekväcken, Hisingsderby. Vi låg under med 1-0 första halvlek. Och det kändes för jävligt. Men andra halvlek tackade vi tanken att bryta ihop. Och vi var matchen i 3-1. Men matchen sätter Carlos Strandberg som gick skorat på mål. Och Mark med sista läckta målet. Förra säsongen fick jag äran att vara lagkapten över detta laget. Jag tog rollen såklart. Jag tog den största allvar. Det är någonting jag strävar efter och det är någonting jag tycker om alla lag borde ha en bra lagkapten. Vad gör det till en bra lagkapten? Jag pushar mina lagkamrater. Jag är en person som aldrig är upp. Stark vilja. Jag kommer på alla träningar. Jag vill såklart vara lagkapten i Häcken. Men det får tränaren avgöra. Jag tror att 2012 blir ett bra år för oss i Häcken. Tanke på att våra träningar ser bra ut. Alla är koncentrerade. Vi kör intensivt. Ja, det är ett bra lag. Tryggt lag. Alla känner varandra. Alla pratar med varandra. Ingen som är utanför. Jag tycker att Joel Andersson från Västra Frölunda är klart den bästa nysexan jag sett. Marko Marinkovic, mittback i Lerje, riktigt grym mittback. Vad är det som gör han så bra? Han har spelförståelse, snabbhet, bra med huvudet, allt mittback ska vara bra. Med, min vän Marko Sanjanci, han är också riktigt bra fotbollsspelare. Han kan göra det flesta med en boll, han spelar i IFK. Där jag har rötter, jag känner att jag är därifrån, mer än jag känner att jag är härifrån, trots att jag är född här i Sverige. Det är en dröm att spela med polska landslaget, tack för att hela min släkt bor där. Jag är där varje år, kan bosniska språket. Jag är en bosnier. Jag är teknisk spelare, ovanlig mittback, bra på huvudet. Och bra tidsvård. Hej, jag heter Harry Skenderovic. Glöm inte att gå in på Rodel varandra.